Försöker chilla och fixa naglarna. Du börjar gilla att kör lite sväng och ha ett skönt häng. Här blir man servad av ett galet gäng. Kanske kan sticka, laga en spricka. Måste vara flicka. Jag verkar aldrig vara riktigt ledig. Måste vara duktig och så redig. Alltså, det är din tur nu. Det är en vänskapsdag, dags att bli som kos. Jag kan alla krav och allting som man borde gjort. Vi behöver inte säga nej. Lite guldspray? Ja, tack!